sig fram lite här så får hittar man med, hittar hon ingen tom lift eller? Nej, jag tror hon läser alla de där andra och ställer sig fram. Det kommer inte att gäng. Så att jag åker ner och ställer mig framför dem och sånt. Och Camilla är alldeles för snäll, hon bara står där och it could be a best friend waiting in a time.
Han kan alla trender. Och det är då. Men jag tror att det är så skitlärare. Att man ska lämna en start och skriva lite så har börjat inte veta. Det är inte ett som borgare. Och så har det inte kanalen bara åker till dig. Så sommar kan man cykla ibland. Man kan åka från toppen.